Tja och välkommen till Hjälbys kök, Sven här. Idag har jag tänkt att banka en egen snitzel. Varit ute i skogen, plockat guldet, alltså kantareller. Ja, det ska bli smörstekta kantareller till snitzeln. Jag ska panera. Potatisen är redan på spisen där borta. Jag kommer visa det här i korthet. Jag vill börja med att hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och jag har tänkt att göra en snitzel. Jag kommer banka snitzeln och ska då göra smörstekta kantareller, guldet från skogen. Ja, men glöm inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten röd ikon där nere i ena hörnet man kan klicka på. Ta även klockan sidan om så får ni avisera om nya klipp. Raka vägen ner i e-mailboxen så fort jag laddar upp. Gilla gärna, kommentera gärna. Titta gärna på tidigare klipp. Titta gärna om igen. Dela gärna på sociala medier. Nog om detta. Nu ska vi banka snitzeln. Ja, det är viktigt att banka ut snitzeln. Ja, den behöver inte bli så där överdrivet stor. Men det är mest för att salt och peppar ska gå in och att snitzeln ska bli väldigt mör och fin. Det är inte så komplicerat. Man behöver en sån här köttklubba. Får man hoppas på att grannen under eller väg i väg inte blir tokig på den och står och banka. Första snitzeln klar. Och då tänkte jag ta på lite salt. Och nymald vitpeppar. Det räcker man gör detta på ena sidan. Men här är första snitzeln klar, bankad. Den ska ju paneras. Ett ägg ska vispas upp. Sen ska den doppas i ströbröd. Och stekas. Det här är helt vanliga kotletter som är då uppskurna i butiken. Och paketerat så. Som jag då har valt att banka till så nu blir en snitzel. Ja, men då var alla tre snitslarna utbankade. Paneringen är rätt så enkel att göra. Man behöver inte alltid dubbelpanera. Men jag doppar då köttbiten som jag har bankat ut i uppvispat ägg. Och sen ströbröd. Ja, men här är då en perfekt panerad snitzel, enkel panering. Sås är väldigt viktigt till den här rätten. Börjar man sätta på plattan. Ett par matskedar smör. Låter smöret smälta i kastrullen. Tillsätter ett par matskedar. Någonstans mellan en och två. En och en halv i detta. Mjöl och smör har då fräst klart. I med då tar jag 2 deciliter standardmjölk. Låter det här då komma upp lite grann i kok. Nu är det här sås för 2 personer. Kalvfond. Ett par matskedar. Så
cirka 2 kan det vara. Och skulle såsen vara lite för tjock redan nu så det bara hälla i lite mer mjölk. Kinesisk soja, både sälta och färg. Cirka 1,5-2 matskedar. Det här är världens enklaste och snabbaste sås att göra. Den kan man kombinera det precis hur man vill. Med kryddor, kanske lite vinäger i rödvin, krema. Allt är tillåtet. Såsen är tillräckligt tjock. Jag ska ge lite mer sälta och färg. Några droppar till av kinesisk soja. Lite nymald vitpeppar. Och likaså nymald salt. Och så smakar jag av. Och för att få upp lite fyllighet så tänker jag ta i lite balsamik och sån här mörk. Bara lite grann, typ en halv tesked, det räcker. Ja, jag kan tänka mig lite mer kalfon, det finns lite kvar i flaskan så 2-2,5 matsked kalfon. Nu är såsen klar. Ska jag bara ställa den åt sidan så ska jag då fräsa på köttet och kantarellerna. Värmer på en platta här, ett stekjärn till kantarellerna. Det guldet från skogen här i Roslagen. Ska de ligga här och svettas ur all vätska innan de går i smör, vitpeppar och salt. Sätter på nästa platta så jag kan steka snitslarna. Svampen kan man ju de större bitarna dela i lite mindre. På lägsta temperatur går svampen i stekpannan. Mest för att inte den ska brännas. Så i med rejält med smör i stekpannan. Sänker lite grann på stekpannan för snitslen och lägger i snitslarna. Så nu ska snitslarna då steka ett par minuter per sida. Och i med ungefär en 2-3 matskedar smör i svampen. Och vitpeppar mal jag rikligt över svampen. Och likaså lite salt. Jag släcker för svampen för jag anser att den är klar. Den går varma på när jag ska ha den. Snitslarna ska gå klart först.
innan det är dags. Det är någon minut kvar på potatisen. Snitslen ska stekas knappt 2 minuter per sida, knappa. Ja, då var det dags att lägga upp. En styck snitsel. Ett par kokta potatisar. Sen har vi då guldet från skogen, kantareller. Och lite sås. Så, och ett par gröna ärtor. Där har vi det alltihopa. Ja, då var middagen klar. Låt mig presentera hemmabankad snitsel, kokt potatis, guldet från skogen, kantareller och några gröna ärtor och en otroligt god brunsås. Ja, men tack för att du tittar på min kanal. Jag hoppas det inspirerat att göra en sjukt god vardagsrätt. Ja, den funkar även på söndagen. Får ni ha det. Tja!